God morgon. Välkommen till film nummer ett från Baltak. Den är... jag vet inte vad jag ska säga. Hej och välkommen, kan jag säga. Vi ska fiska. Oskar, det är tystigt. Jag också säger hej, Andreas. Ja, god morgon. Andreas, jag också säger hej. Där har vi en till som är tystigt. Hej! Hej, välkommen. Tack. Kan du berätta hur fisket var igår då? Ja, men det var ganska bra tycker jag. Även att det var blåsigt och regnigt. Väldigt lågt vatten. Ja, det är rekordlågt vatten i år är det. Det har inte varit så här lågt vatten någon gång. Han sa en meter, sa Marcus, va? Ja. En meter. Så ja, det är jättelågt vatten. Men nu är det bra, för om man ska lära sig känna den här ån så ska man ju vara på lågt vatten för att hitta alla ståndplatser. Ja. Men igår tog jag en öring, en båge och tappade en. Du tog en båge och vi tog det i loppet inom en minut där emellan oss. Ja, ungefär. Så Oskar och Marcus och Jonathan har inte fått någon fisk. Hej! Jag är här tillbaka från förra videon. Kul. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Hur känns det? Det känns väldigt bra. Jag var väldigt ledsen över att jag inte fick vara med förra gången. Ja. Jag satt och grät när jag redigerade. Gjorde du det? Ja. Det var inte meningen. Nej. Det ska hända igen. Jag vill inte vara med dig. Ja, det gäller bara att följa med. Mycket högre vatten idag. Ja, var det. Det är svinkul. Ja. Igår var det som man inte såg, ja, man såg stenarna liksom. Men det är då en 30 högre idag i alla fall. Ja, det har ökat. Ja. Så det är skitbra. Mm. Så vi sa det att någon ställer sig här och så dunkar lite streamer. Ja. Sen går vi upp och så fiskar vi där uppe där vi tog igår. Ja. Och sen tar vi dagen som den kommer. Är vi uppe vid fiskodlingen. Vi fiskar. Marcus står bakom mig här. Jag fick börja att filma eftersom jag fick fisk igår. Så hoppas på ett riktigt skitfiske för dem som får fisk. Hej! Hej. Har du känt något? Nej. Inte? Nej. Nej. Vad kör du med för mynt då? Ska jag visa dig? Oj. En klassisk husmaske. Jajamän. Ja, Marcus är på Peeping Caddies. Har han känt något? Oj. Botten. Ja. En klassisk botten. Ja. Det klassiska slemmet. Men nej, jag går och sätter mig där och filmar igen då. Okej. Okay. Det är inte blir mycket fiske till mig idag. Nej. Ni måste till fisk. Så här var det. Andreas och Pontus fiskade igår här. Och då, exakt på den här sträckan. Exakt där tog han fisk igår. Så då fiskar Pontus borta där någonstans. Så får han den här fisken som kommer upp på bild nu. Och sen, typ en minut efter, så får Andreas den här fisken som kommer upp i bild nu. Lite större, lite bättre. Fattar ni, eller? Det tog en minut för två fiskar och vi filmade ingenting igår. Nej. Så jävla efterblivet. Ja, nu har vi tagit en ölpaus på typ en kvart, 20 minuter. Så nu ska vi börja gå neråt. Bara fiska av där nere, ner till sträckorna. Jag har inte känt så mycket här uppe. Jonathan. Ja, nu, Jonathan tappar en. Like a box. Vanligt då. Tappar jag. Våra tre, vad du kan åka för? Ett faktiskt bara. Och inget igår. Det var du. Nej, vem var det som tog ett här igår? Det var Andrea. Jag tog ett här igår. Jag har tagit ett stängsel. Ja, det är bra. Det är väldigt bra. Nej, så att planen är väl att dricka upp ölen nu och så börja traska ner oss. Så ses vi när vi är där nere.
Har han varit och jagat mer eller? Nej, jag har bara sett honom. Första gången var han där. Plopp. Sen var han uppe. Jaha, jag trodde du hade han på. Nej, det är inte att jag. Nej. Jag har inte lyckats. Jag tittar på han idag. Nu tror jag något redigt råk här. Men... Ja. Det var något. Då önskar vi dig skitfiske då. Tack för det. Hello! Hur går det? Det går bra. Känner du att din jinx från igår... Nej, jag tänker att jag tar en paus nu. Jag har ändå fått 5 fiskar idag. Så att det... Nej, det har inte. Ska jag visa hur man gör det? Du måste bort till selet där borta. Jag har varit där. Nej, det har inte. Jo. Nej. Har jag varit då? Håll i kameran, ska pappa visa dig någon fisk. Här har jag stått nu ett tag. Så att det... Ja. Du kan inte. Det är skillnaden. Nej! Yes! Fucking crap. Hämnden är djur som serveras bäst kall. Kom den dit nu? Jag tror inte flugan satt på, men det gjorde den. Haha! Ja, träd igen där borta. Trinträdags. Trinträdags. Mycket bättre namn för våran kull, höll jag på att säga. För våran sekt. Snälla, säg inte till någon att vara en sekt. Så det var en uppe bredvid där. Nej. Det känns lite konstigt. Det var en... En mutt på. En mutt. Ja, oh, där kom den! Sa jag så? Pappa ska visa dig hur man fiskar. Du är inte mycket. Kan du komma med hår? Nej, inte in i gräs. Det är lite ute. Ja. Jag har stått här jättelänge. Jag sa ju till dig att du måste ner till selet. Jag var vid selet. Nej. Ja. Det är fint. Härligt. Tackar. Kul att jag precis bytte från orange. Vad hände då eller? Nej, han stod här och viftade som vanligt, Jonathan. Fastnade i träd och sånt. Aha. Så började han mobba mig för att jag fastnade i träd. Så sa jag till han, flytta på dig, nu ska pappa visa dig hur man fiskar. Ja. Du sa du måste ner till selet. Och det är där nere då alltså? Ja, så sa jag till han. Nej, sa han, jag har redan kastat dit. Det har du inte alls. Ja. Först så rullade jag ett kast i trädet. Och sen la jag ett perfekt ner mot selet. Och då kom den här vackra fram. Hej då! Oj! Sjuk kast. Han vill inte. Ja. Andreas, jag känner ingen som är så jävla värdelös på att släppa tillbaka fisk som du. Marcus. Jag vet en. Okej, Macke. Jag vill klippa den här. Ja. Fan vad skoj. Fan vad kul. Tack. Snyggt hovat, Oskar. Ja, tack, två gånger. Jag tror inte jag tog den på volley. Ja, det är bra. Jag är så jävla. Ja. Ja, vi fortsätter. Fucking loser. Han säger att den är stor. Det ser ju så ut. Hjälper du, Andreas? Ja, det går igen. 3 kilos. Ska du gå ut?
vi lägger fan. Min telefon kastar jag på marken. Det känns som att den sitter bra i alla fall. Jättestor. Han sa att det var 3 kilo stor här. Där har du den. Ja, där har vi den. Ska få bli julfisken får det bli. Bestämde jag. Brukar vanligtvis inte ta upp fisk, men det är den största bågen jag har tagit i Baltak i alla fall. Kolla de tryckarna, det är helt sjukt. Den är fantastiskt fin. Likfärgad är den. Så jag ville inte riskera att göra en dålig isläppning än, så jag slog ihjäl den. Vi kan ju klippa tillbaka till när jag gjorde min flup. Ja. Ja. Så nu ska den vägas. 2,3 tror jag. 2,5. Vad vägde den då? Enligt den vågen där uppe var det 2 kilo, men jag tror det är fake news. Jag känner den. Ja, den vägde nog något den mer. Den är nog lite till. Den vågen är lite rostig och damm, så den går inte riktigt att lita på, tror jag. Nej, men... Men säg 2 kilo då. Vi säger 2 kilo. Vi säger 2 eftersom det stod det, så blir alla nöjda. Ja. Otroligt fin täckning var det. Väldigt fin fisk. Du får helt enkelt väga den på matvåg. Ja, precis. Ja. För det är viktigt att vara en väg. Ja. Ja. Så det är personbästa för mig här från Baltak i alla fall. Ja. Det är den största fisken jag har fått här. Finaste fisken som du har tagit också. Ja, det med. Man såg att den blivit attackerad av en gädda eller någonting innan. Ja. Alldeles, hade lite ärr på stjärtfenan. Den har stått länge i ån också har den gjort. Ja. Nej, så det var roligt. Så att nu ska jag ta det lugnt resten av kvällen. Filma. Filma mer än vad jag fiskar. Jag ska bara kasta några gånger. Ja. Det är visserligen det jag har gjort idag. Komma med en slutgiltig kommentar. Ja, jag lägger alltid. Det är så tråkigt. Det känns så elakt för också. Jag ska visa er. Där står fisken och så händer det varje gång. Suffering from success. Nu när den här gången... Suffering from success. Ja, det är så pinsamt att vara bra. Nej, men det... Det känns ju dumt nu i efterhand när man säger jag ska visa var fisken står. Det är mer synd om oss. Uppriktigt ledsen. Ja, men på det riktigt. Det är synd om Oskar och Mackan. Men det känns så dumt va? Ja. Det blir bra. Ta med nya tag. Jonathan har fisk. Äntligen! Bara ett par minuter efter Andreas tog sin fisk. Gå in med den så vi får titta på den. Ska vi se på den? Och den tog på. Jag får ni se på den. Tävlingsugan. Fin fisk. Nej. Hur känns det då att få första fisken nu då? Det känns jävligt bra. Vad fin den var. Jättefin. Släpper vi tillbaka honom. Hej då. Bit skulle han. Han ställde sig där. Jag. Grattis Jonathan. Han står exakt där. Exakt där. Marcus vill ha en fisk. Ja, jag får se. Där står den. Nej, det simmar han. Hej då. Yes. Sniperfishing. Vad tog det nu då? Får du förklara? För vi satt och drack kaffe och käkade en bulle. Sådär. Tänkte så här. Andreas tog på orange förut.
tänkte jag så här, okej, jag kom inte på en orange när ni var borta och, och vägde fisken. Så kom jag tillbaka, chillade lite, så gick jag ner här, ställde mig där, kasta en eller två gånger tror jag. Kommer den, tittar lite så här, perfekt, och så bara, och så. Slukar den. Du tog den där då eller? Precis innan selet. Precis innan selet. Jag tänkte så här, det hade varit skönt att känna en fisk. Och det var det jag gjorde. Ja, det var fint. Lyckan där är när du skriker gäst, det var ganska så fint. Jag fick panik. Ja, vi får se hur mycket get vi fick. Get the camera! Ja, precis. Ja, vi får se hur mycket vi fick med, för det blev lite... Fick du inte med? Jo, jag fick nog med. Snyggt hovat, Andreas. Tack! Jag önskar också att jag kunde vara lika bra på att återsätta fisken i Jonathan. Ja. Klipp tillbaka till den Andreas. Ja. Då var vi klara för idag. Vi har haft jättebra fiske idag, några av oss. Vissa har haft sämre fiske. De tre som står här borta, som ni har sett. King. Andreas har fått två då och jag har fått en. Och har ni känt någonting överhuvudtaget? Jag har tappat en. Jag tappade en öring när vi är i zon 3. Just det. Och har ni känt någonting? Nej, fingrarna kände jag inte i slutet. Nej, i alla fall. Nej, det var dåligt med. Inte mycket. Nej, okej. Okay. Då tackar vi i alla fall Baltak för idag. Vi kan nämna om han som var här och hälsade på oss då. Nej. Vårt fan. Ja, vi hälsar till dig som hälsar på Pontus. Det var kul att du kom och hälsade på. Det var kul. Ja, det var roligt. Nästa video så kommer vi fortfarande vara här och då kommer det vara ett fan som är med. David kommer komma. Ja. Som vann. Som vann den här tävlingen som Pontus så fint ställde upp. Ja, flott ut. Hej då. Prenumerera, gilla, dela. Kött päls!